Nej. 20 000. Det ska väl bli en 2000 kronor minst på en månad. 1000. Vad så sa du för Edman? Är det gulligt? Gyllenhammar? Tjenare Peggy, är Fredman här? Nej, det är just det. Håll på tyst på det filmen. Han kommer att förstöra allting så du åker dit igen. Ja, jag ska åka dit nästa vecka. Ja, jag flyger över London. Och då stannar jag en dag på Göteborg, ja. Göteborg? Jag tar om Kumla. Ja, men då ses vi nästa vecka. Vadå Göteborg? Det är roligt att prata för dig, Peggy. Det är ju Gösta. Hej då. Ja. Varsågod, Mr. Packer. Jättetrevligt att göra affär på er, Mr. Packer. Detsamma. Ja, då ses vi om en månad. Exactly, Mr. Packer. Jag hör av mig nästa gång jag kommer på Sverige. Tack så mycket. Det gjorde vi bra.